Hej på er! Idag tänkte jag att jag skulle bygga ett hunddagis. Det var en idé jag fick när jag var ute och körde bil. Jag vet inte om man kommer kunna göra hunddagis, men jag gjorde det till en park i alla fall. Och man kommer ju alltid kunna gå hit med sin hund, och när Sims katter och hundar har kommit, då kommer vi säkert ha saker som vi ska sätta hit extra, eller byta ut de där kuddarna som jag kommer sätta in till de olika hundbåsen. Jag var faktiskt inte helt säker på att hunddagis har sån här bås, så jag var tvungen att googla på olika hunddagis och hur det ser ut inuti dem. Och ni hittar i beskrivningen, så har jag faktiskt länkat till tre stycken hunddagis som jag tittade på. Och speciellt ett av dem blev jag väldigt inspirerad på utsidan. Alltså jag tyckte inte det var så fint hos dem, men själva strukturen på huset var fin. Och det här bygget är lite speciellt för mig, för att jag brukar alltid börja med att sätta ut möbler och sen bygga här väggar runt omkring. För att sån är jag, för jag vet inte hur mycket plats saker och ting tar och så vidare. Men den här gången byggde jag faktiskt strukturen på huset, och sen ändrade jag aldrig på det. Jag är lite förvånad över att jag aldrig ändrade på det faktiskt. Ett tag så tänkte jag att jag skulle göra att jag skulle ha en regel som sa att jag bara fick använda custom content, alltså ingenting från basspelet eller någon av expansionerna, bara sånt som jag tankat ner, bara för att det skulle utmana mig själv rejält. Men alltså, ja, det var lite extrem. Det var en liten extrem idé. Så mycket custom content har inte ens jag, så att jag tror till exempel inte att jag har en toalett. Jag gjorde halvväggar här, by the way. Jag tänkte att det ska se ut som så här toalettbås nästan. För så hade jag en sån här toalettdörr som var öppen ner till, så att det verkligen såg ut som toalettbås. Men jag vet inte vad den har tagit vägen. En sak som jag verkligen saknar från tidigare Sims är ju de här toalettbåsen just. Kommer ni ihåg dem som simmarna fick en så här dålig moodlet av, att usch, det var äckligt på toaletten? Det tyckte jag var ganska bra, för det är verkligt, tycker jag. Men här så är det ett litet kontor, och tanken är att det sitter en sim här och tar emot de olika hundägarna, eller skriver in i dataprogrammet hur länge hunden ska vara där och så vidare. Men tills vi ser om vi kan göra riktiga funktionella hunddagis, så får vi väl bara låtsas, antar jag. Men det är jättebra för historieskrivande, tror jag, den här tomten. Ja, just det, för jag brukar ju skriva historier med bilder, för att på The Sims 2s tid så kunde man ju skriva historier på thesims.se. Och när de tog bort den funktionen så saknade den så mycket, så att jag gjorde en sida på storybook.se där man kan göra samma sak. Man kan ju använda vilket spel man vill, förstås, men man kan lägga upp bilder och skriva text. Jag brukar i och för sig aldrig lägga mina historier publika nu för tiden, utan jag skriver mest för min egen skull. Men den sidan finns, så om ni vill använda den så är den där. De här pelarna förresten, jag brukar aldrig sätta i hörnen så här, men när jag satt ut de där, vad heter det, archways, de här valven, så var det en sån här sten infattning på sidan där, och jag tyckte att det vore väl nice att ha sådana stenar på alla hörn. Dessvärre hittade jag ju ingen kolumn som såg ut precis så som jag hade tänkt mig, så jag fick ta de här istället. Så att om ni vet någon annan kolumn, custom content eller inte, som ser ut så, som passar lite bättre, då får ni jättegärna skriva vart jag kan hitta den i kommentarerna. Så att då kan jag byta ut dem, för att jag är inte helt nöjd med de här kolumnerna. Det var ganska fint, men det kunde ha varit lite bättre. Jag hade ju kunnat gå på download-jakt mitt i, men det gjorde jag inte. Vad jag däremot gjorde var att den där tavlan vid kontoret, den satte jag ut lite som en placeholder. Alltså, jag vill inte ha bild på ägg och bacon där, utan det var bara en bra storlek. Så det jag gjorde sen var ju att jag gick in i, gissat, vad heter det programmet?
Sims 4-studio heter det programmet såklart. Jag var tvungen att kolla där. Ja, och sen så googlade jag på lite Sims-hundar och la in 3 olika bilder hittade jag som passade. Ja, och sen la jag bara in dem. Det finns en tutorial som Urban Sims har gjort. Jag kan länka den också i beskrivningen. Det är faktiskt jättelätt att byta ut bilder på en tavla, så det kan man göra själv. Men om man vill tanka den tavlan som jag har gjort, så har jag faktiskt lagt upp den på min Patreon, så gå in där. Men ja, jag kom ju på som sagt den här idén medan jag körde bil. För att vi var och hälsade på våra släktingar i helgen. Och en sak som jag funderade på också när jag körde hem, det var hur kör folk? Seriöst. För att när jag precis hade kört därifrån, alltså det var kväll, klockan var ju typ så här 7:30, 8, ja, något sånt där på kvällen när jag ska köra i typ 1,5 timme. Så att jag var så här, hur ska jag orka, men det kommer gå bra. Och så var det helt mörkt, och när man kör därifrån så är typ en 50-väg som är typ ganska slingrig. Det är asfalt och så här, det är inget så här mitt ute på landet, fast det är det, för det är bara skog runt omkring. Så plötsligt så ligger en bil ganska jättenära bakom. Och jag bara, varför ligger han så nära? Det fan vill göra då? Och sen så slår han på helljusen fler gånger så här, blinkar med dem. Som att han vill mig någonting. Och jag bara, vad är det han vill? Jag kör alltså, mätaren visar 65. Det är 50 väg där. Så att, alltså då kör man ju strax över. Alltså jag tyckte jag körde lagom. Jag hade ingen lust att köra snabbare. Det regnade, det var mörkt. Det var en dålig sikt eftersom vägen svänger så himla mycket hela tiden. Så alltså jag fick ju... Jag blev typ sur. Så jag bara bromsade in till 40. Och jag var så här, man kör om då om det är så himla viktigt att komma fram så himla fort. Men det ville han inte göra. För nej, för det är ju ingen bra sikt där. Och jag såg inte vad det var för bil. Jag trodde att det var en vanlig bil. Men sambon som satt bredvid, han bara, alltså det är en lastbil. Så, ja, men vad fan blinkar han på mig för? Vill han med någonting? Eller är det så här att någonting är trasigt på våran bil? Eller vad håller han på med? Jag blev väldigt konfunderad. Och jag förstår fortfarande inte riktigt hur han tänkte. Alltså vad trodde han att det skulle göra? Tänker han så här, men hon åker runt där och kör i liksom 55 på en 50-väg. För att hon har glömt att det går att gasa upp mer och vara olaglig. Eller? Vad trodde han? Varför blinkar man med helljuset? Alltså jag blir helt förstyrrad. Det är norsk ord, jag vet inte vad jag ska säga på svenska. Men ganska ofta så funderar jag på om det är jag som kör jättetokigt, eftersom jag ofta tycker att andra kör dåligt. Liksom lite senare så vill jag köra i 100, det är en 120-väg, så man kan köra fortare, men det var som sagt regnigt och ja, man vet aldrig. Så jag kände att 100 är ungefär en lagom hastighet att köra i. Och sen så kom jag såklart i kapp någon som inte alls kör i 100 utan de kör i 80 ungefär. Och då tycker jag att det är lite för långsamt. Och då blinkar inte jag med helljusen för att det inte är så jag gör. Jag har ingen lastbil. Men i alla fall så tänkte man så här, alltså det här var ju på motorvägen, så det var, men då lägger jag mig i omkörningsfilen och så glider jag om dig. Liksom, du kör i 80, jag kör i 100, det blir jättebra. Nej, men vad gör människan? Människan gasar då upp till 110. Liksom, när jag är jäms med honom. Så att han kommer iväg. Och jag bara, varför gjorde du så här nu då? Jag vet att det är en uppförsbacke där och man måste trycka lite mer på gaspedalen då. Men kunde du inte så här försöka hålla samma hastighet? Speciellt när du ser att du håller på att bli omkörd. För det är så en grej som jag gör i alla fall. Att om någon håller på att köra om mig, så vill man inte hålla på att köra om i 7 år. Så då brukar jag nästan släppa lite på gasen så att folk kommer om, förbi och fram. Och sen kan ju de köra vidare. Antagligen till det stora förtretet av de som är bakom mig. Så att de måste så här gasa upp så där lite hormonstint och bränna runt mig. Och sen lite senare så är det ingen framför mig. Och då tänker jag så här,
Eller jag tänker inte, utan då bara ökar jag hastigheten lite långsamt. Ni vet hur det blir. Och då kör jag om de där andra. Och de undrar väl säkert vad tusan jag håller på med. Men grejen är att när jag åker bil så tänker jag inte så mycket på att man kommer fram typ 2 minuter fortare ifall man kör i 110 istället för 100. Utan jag tänker så här, nu kör vi bil och vi ska ha en trevlig stund. Vi ska inte köra in i någonting. Vi ska vara säkert. Jag har mitt barn i bilen. Och det bästa som jag tycker om att göra när jag kör bil är att lägga mig bakom någon som kör ganska jämnt i alla fall. Om man hittar någon. Det är lite svårt för folk kör ju som tokiga. Ja, men så lägger jag mig bakom den personen och sen så håller jag liksom deras hastighet, så slipper jag titta på hastighetsmätaren och sådär. Det är ganska bekvämt tycker jag. Men en gång när jag gjorde det i Ritsen, eftersom det var ute i Norrlands skogar, så eftersom jag bara låg så här, typ 4 sekunder efter den här bilen i typ en mil, så tänkte han så här, hon måste ju vilja köra om. Och så sakta de in och körde om till sidan och jag bara, men jag vet att du har ett släp, men jag har inte så bråttom. Jag behöver inte köra i 110 på den här vägen, för att det kommer ut djur här hela tiden. Så, men alltså, ja, folk. Nej, men hörni, om vi skulle ta och prata lite grann om det som händer på skärmen istället för att prata om folks galna bilkörning. Den där laman av löv, det är inte av löv, det är en buske. Den där busklaman där inne. Det lät lite konstigt, men ja. Jag tänkte jag sätter den där, för att hundarna gillar säkert att skälla på den. Tror inte det? Att de gillar att leka med den, jag vet inte. Men, och sen eftersom det är en park så måste man ju ha vissa saker. Och till exempel så här, saker som människor kan leka med. Så därför satte jag den basketkorgen där ute. För jag tänkte så här, det kanske hundarna gillar också att man leker med dem. Men som sagt, det kan man ju byta ut sen när expansionspacket väl har kommit till någonting som är lite mer logiskt. Eller så kan man behålla det om man tycker att men det var en ganska rolig idé. Vad vet jag. Men här framför huset så ska man ju naturligtvis ha en liten gång. Och jag valde en stengång för att... ja. Ser ni inte hur bra det ser ut? Men jag tänker att det här är ju liksom på landet som det här hunddagiset ligger. Och ja, när får vi göra egna världar, by the way? För jag älskade faktiskt i Sims 3 att göra tomter ute i Tjotahejti som låg in i skogen eller ute på ett fält eller var som helst långt borta från civilisationen. Och det bästa ever var ju när man kunde byta ut vägarna mot grusvägar eller ja, sådana här dirt roads eller sådär, så att det inte såg så himla civiliserat ut hela tiden. Där på andra sidan vattnet liksom. Vad finns det där? Kan jag bygga ett litet hus till min sim där? Det är sånt som jag vill göra. Och nu är det ju bara finliret kvar, lite kanter på taken och sådär. Så att det ser lite snyggare ut och sen är det faktiskt färdigt. Jag har redan laddat upp det här på galleriet, för det gör jag nästan direkt när jag gör ett hus. Och länk finns självklart i beskrivningen. Och nu återstår bara att titta på hela huset och hela härligheten i den här fina rundgången. Ja, ni fattar ju vad jag menar. Och jag har precis lärt mig använda den här kamerafunktionen. Man håller in kontroll och sen så trycker man 5 till 0. 5, 6, 7, 8, 9, 0 kan man använda. Och sen när man trycker på dem utan kontroll så återställs kameran till de här platserna. Och det är ju fruktansvärt användbart när man gör så här videos. Men jag blev i alla fall väldigt nöjd med hur den här tomten blev. Och där ser ni min fina hundtavla som jag har skapat också. In action, eller vad man ska säga. Och jag tror verkligen att hundarna kommer att trivas här om de behöver bo där. Jag gjorde inte så höga staket för jag tänkte att hundarna kommer ju vilja vara där inne. De kommer inte smita ut. Så om ni gillar den här videon, tryck en tumme upp och följ mig och skriv en kommentar. Och ja, ha det alldeles underbart ända tills nästa gång som vi ses i en video som jag kommer lägga upp snart. Ha det så bra så länge. Hej då!